Anna-Karin Andersson och jag jobbar som bildlärare och textillärare på Björknässkolan här i Nacka. Och jag är bildlärare och jag är inte färdig textillärare. Jag har en termin kvar. Jag har upplevt i min undervisning att just i textilslöjden att det är ganska jobbigt att serva alla. Alltså de är så olika på så olika nivåer, alltså olika förståelser och behöver ofta väldigt mycket hjälp och väldigt mycket stöd och det tar väldigt mycket tid. Även fast de är små grupper, de är mycket mindre grupper än i bildundervisningen, så hinner man inte hjälpa så mycket som man skulle vilja. Man kanske skulle behöva sitta med en elev i 20 minuter för att den ska förstå. Då blir de andra ungarna helt tokiga. Så jag har gjort en liten PowerPoint där jag har gjort steg för steg hur man ska göra en obligatorisk uppgift som alla fyror gör. Det är en kudde som man ska göra utav 9 kvadratiska rutor. Och jag går ju naturligtvis igen den här uppgiften först. Men på min skola så har alla, inte alla, men nästan alla elever en egen dator. Och den här lilla instruktions-powerpointen har jag lagt in i skolportalen. I deras respektive klassrum. Så att de kan följa den här. Roligt har det varit. Alltså jättekul att spåna på de här sakerna och jag har fått otroligt mycket idéer om hur jag ska gå vidare. Jag är egentligen en otroligt teknikfientlig person och ja, jag vill att allting ska funka när jag trycker på en knapp. Det har tagit mig flera år att lära mig att sätta på DVD-spelaren själv. Och sådana saker. Så att, en sak som jag tyckte var lite, inte kul med just själva den här filmen, men att jag har lagt in den på skolportalen i deras klassrum, det är ju att de också kan visa för sina föräldrar till exempel vad de jobbar med. Jag dokumenterar också all vad de gör.
Och de sista 5 minuterna av varje lektion så måste de skriva vad de har gjort just den här lektionen. Mm. Och sen när produkten är färdig, då fotar vi den och stoppar in den i den här lilla boken. Mm. Och man behöver ju inte ha en bok, har jag kommit på. Det här kommer vi kunna göra i deras klassrum, alltså att de har sin lilla sybok då, eller vad ska jag säga, sin, vad de har pysslat med under tiden. Och egentligen skulle man till och med kunna dokumentera under hela resan, alltså den här lektionen kom jag så här långt och så finns det och så vidare. Så jag tycker att det finns väldigt bra användningsområden.